Välkomna. Tack. Varsågod. Tack. Jag kan väl ta en liten... Ja, det ska vara gott. En mellanöl. Jag förstår precis vad jag vill. Det är det bästa som finns, man får göra vad man vill. Då blir man så snäll. Har man själv betalt så man fattat riktigt dyrt. Man upplever ju inte att det är så mycket folk förstås när man spelar. För så mycket man kan inte se längst bak ens. Utan det är ett hav av människor så... Det är väldigt svårt att förklara. Man kan känna en väldig ensamhet också i det hela. Som är nästan jobbig. För att när det blir så stort så blir du så liten. Men det är ju majestätiskt förstås när de tar över en refräng eller en vers på It must have been love eller Fading like a flower eller Joyride eller vad det är. Och sjunger då. Det är ju häftigt. Det som man säger, It must have been love. Ett tag jag bara orkar bara inte. Bara börja introt så känner man bara... Nej, det är en jättebra låt verkligen. Men man måste ju vila från det, det blir för mycket ibland. Så det är klart. Kanon. Tack. Men inte blev det mycket vila från It must have been love. För Roxette for jorden runt och sjöng och spelade och spelade. Nära 2 miljoner köpte biljetter till deras konserter och många fler miljoner hörde deras svar på de eviga frågorna i tv och radio. Oh God, come on. We're just in the group together. Oh yes, no, we're not married. Everybody asked us. Yeah. No, we're not in love. People, Per has his girlfriend standing there right now. She's filming us. Yeah. När vi släppte Joyride så har de så räknat ut att vi gjorde 1200 intervjuer på 8 månader. Och i takt med alla intervjuer, konserter och PR-uppdrag så sålde skivorna mer än någon någonsin kunde drömma om. Look Sharp, 8 miljoner. Och Joyride, 10 miljoner exemplar. Så det går det låter inte klokt när man säger det. 10 miljoner, fattar man inte hur mycket det är. Det är fruktansvärt mycket pengar. Efter 2 intensiva år, nästan hela tiden på resande fot, så kom de åter till fosterjorden. Tack. Gott. Och det kan man absolut inte tro att detta är lean cuisine, men det är det. Och här hemma väntade nya stora äventyr. Snacka om att bli rik. Det blir man verkligen när man får barn. Det är bästa rikedom man kan få, som jag känner. Allting bara föll på plats. Man kände så självklart, allting plötsligt. Och sen är det intressant som man tidigare då, man har jobbat väldigt hårt. Ens jobb har alltid varit det viktigaste i alla lägen. Plötsligt så är det inte alls så länge, utan det är hon som blir viktigast. Och vår familj, det är det som är nummer 1. Liksom. Och det är väldigt skönt att komma dit här, tycker jag. Det var en mulen regnig dag som blev till en solig dag mitt under bröllopsakten. Fast inte den akten utan själva vigselakten. Och det var ganska mycket frågetecken kring allting, hur mycket media det skulle vara. Om det skulle bli. Vi försökte ju förvilla alla med att boka olika kyrkor och sånt, för vi ville inte ha någon större uppståndelse kring det. Men visst, den svischar förbi den här dagen, men det var en god eftersmak, tycker jag. Vad betyder Åsa för dig? Mycket förstås. Jag menar, hon är min bästa vän. Och det vet väl alla som har en bästa vän vad det betyder.
Så det hade ju inte gått att göra någonting av det som jag har gjort de sista 10 åren utan henne. Köttbullar. Åh, vad gott. Tack. Tackar. Framförallt är hon ju väldigt, väldigt lätt. Hon är cool och god unge. Verkligen. När hon var mindre så hade hon ju en väldigt stark och klar liten röst som gav upp som ljud ibland. Ja, den har blivit lite mörkare nu. Efterhand som hon växer. I början hade hon väldigt gulliga pip. Tror du att hon är ett litet sångarämne? Det lät ju sådär. Ja, säkert. Ja, det tror jag säkert. Det är mycket musik i henne, det märks. Hon älskar att lyssna på musik. Vi får se hur det går med Roxette-plattan. Hon börjar bara somna när vi sätter på den. Ja, men det är väl jättebra. Ja, man får hoppas man får tolka det som att hon tycker den är harmonisk. Och att hon inte tycker den är för trist. En av våra idéer har ju varit att använda stråkar på ungefär på samma sätt som T-Rex använde stråkar, eller Tony Visconti som producerade det. Blanda upp det med gitarrerna och det... Ganska svårt. Ibland så Do You Wanna Go The Whole Way låter vi stråkarna spela melodierna och sånt där. Det är ganska spännande för stråkar har en benägenhet att bli väldigt smörigt och väldigt överdrivet. Oj, vilket lass. Fantastiskt. Det är Per som har skrivit de flesta låtarna på skivan. Är det också ett mer hans musik än din musik, kan man säga så? Nej, så känner jag inte det. För att när vi jobbar, eller när han har skrivit en låt så gör han en demo, så skickar han den till mig och så lyssnar jag på den. Och då tycker jag ju och färgar och kommer med mina idéer om vem som ska sjunga eller hur vi ska lägga upp det. Så att jag tycker ändå att i de låtar vi väljer så har jag ju varit med och valt dem, så jag är väldigt delaktig ändå i dem. Och om det då är en låt som jag sjunger så är jag ännu mer, då tolkar jag ju det helt och hållet på mitt sätt. Va? Så då blir den ju väldigt mycket min också. Hon har ju den förmågan att kunna sjunga telefonkatalogen och få låta det trovärdigt. Det är en gudagåva som väldigt få människor på den här planeten har. Det är ju en enorm talang och en enorm tillgång som ibland hon inte själv är medveten om ens. Men man tror på henne när hon sjunger. Ett, två. Hej. Checking it! Oj. Jag hörde inte vad jag gjorde. Det är okej. Ta det en gång till. Det är det som är konsten, det är svåra egentligen. Att försöka verkligen tolka det som man själv hade skrivit det. Du skulle aldrig sjunga en låt som du inte själv gillar? Nej, det har ju hänt. Det har hänt några gånger att det kommit upp låtar som jag inte alls tyckte om. Då tar vi bort dem. Så att vi måste vara överens i demostadiet vilka låtar vi ska spela in. Visst, strålande. Kolla på det där bara S-en där. Då blir det himla massa S. Ingången sitter fan inte. För sen. När vi träffas så blir det ju Roxette. Va? Om jag är ute på promotion eller på turné i 10 månader
med Marie så är ju inte Marie den första jag ringer till när jag har en ledig dag precis va. Men det beror ju inte så mycket på henne, det beror ju på att omständigheterna så här. Jag tycker att vi är väldigt, väldigt tajta så här. Jag vet precis vem Marie är och vad hon tycker i nästan alla situationer. Och jag tror säkert hon säger samma sak om mig. Jag tror det som förenar oss mest är nog vår gamla vänskap. Det låter kanske konstigt, men för att vi kände ju varandra långt innan detta hände. Sen kändes det på något vis som när allting hände så kändes det som vi förlorade vår gamla vänskap på något vis. För att då var det bara jobb och vi umgicks liksom inte som massa vanliga vänner. Utan för att vi orkar ju inte umgås med varandra privat när man bara jobbar hela tiden. Men jag tror att det som att vi har haft det i grund och botten hela tiden så känner vi ju varandra väldigt väl va. Så att jag kan ju bli skitirriterad med honom och han kan bli irriterad på mig va och tycka att... Men samtidigt så vet vi att i nästa stund... Jag tycker ju väldigt mycket om Per va. Han är ju en väldigt god vän och nästan som en bror för mig ibland va. Marie är ju en småstadstjej, precis som jag. Jag är en småstadstjej, men en småstadskille. Så vi har ju ganska likartade uppväxttid och sådär. Vi är minstingar med många syskon och så vidare. Så att det är mycket där vi tycker väldigt lika om många saker och olika om många saker. Vi har ofta haft rent så här, mediamässigt så är det ofta så att jag tycker ja och Marie tycker nej. Eller jag tycker svart, hon tycker vitt. Men så är det egentligen inte utan vi är väldigt, väldigt lika på många områden och vi tycker väldigt, väldigt lika. Det är synd tycker jag ibland att inte men Marie är med hela tiden och fattar beslut och styr det här. Precis som hon har gjort i alla år. Men ofta så framställs ju Roxette som min lilla lekstuga. Och det kan det väl i och för sig vara i och med att jag skriver nästan allt material. Men jag ser inte det på det sättet. Det är ju Roxette honom hela tiden. Och han funkar så. Det är hans liksom, största intresse i livet. Liksom, och men jag är liksom jag måste kunna ha andra grejer vid sidan om. Jag måste kunna hålla på med kanske skriva med något helt annat eller lyssna på helt annan sorts musik eller prata om annan konst. Jag kan inte bara hela tiden koncentrera mig på Roxette. Då ska jag bli knäpp. Jag måste liksom komma ifrån det ibland. Men tycker han ibland att du borde också tänka 24 timmar? Nej då, inte alls. Jag tror det är det som vi har sagt många gånger också. Att det är där vår framgång ligger i att vi kompletterar varandra så bra där. Han går på väldigt och jobbar väldigt hårt och jag bromsar, håller igen lite för att jag känner att det går för snabbt. Va? Så jag tror att och samtidigt som han kan dra med mig ibland när jag verkligen behöver det och sen kan jag hålla igen honom när han behöver det. Ja men om man hårdrar det så är det ju lite så. Därför så ofta så blir det ju mycket diskussioner om att vi måste göra det. Jag tycker att vi måste göra den här grejen och vi måste göra sig och måste göra så. Och hon kanske tycker att det är onödigt då. För då missar hon en ledig dag eller något sånt. Så det är ju ett ständigt tjafsande förstås. Det är ju en ny situation i och med att jag har fått barn. Och det är svårt för honom klart att förstå det alltid. Hur det funkar att vara förälder om man inte är det själv. Men förstår du liksom hur mycket barn kräver i tiden sådär? Det är klart jag inte gör. Jag har ju inga barn. Nej. Det verkar krångligt. Svårt. Att ha barn? Ja. Nej, det är säkert en härlig upplevelse. Men det är väldigt svårt för en som inte har barn att sätta sig in i vad det innebär. Det ska jag ju erkänna att det är ju jobbigt att få det att gå ihop. Alltså. Men tack och lov, tack vare att Micke är pappaledig nu och han kan ta största delen av henne nu så funkar det ju va. Jag tar med en liten promenad. Vi kan ha så kul ihop. Vi kan verkligen skratta tillsammans. Så det är också viktigt att man kan skämta om alltihop och ha distans till hela framgången. Vad ska du göra ikväll? Titta på Loket eller? Nej! Alltså, han kan vara väldigt knepig med tider som spretar och gallfeber på mig. Han håller aldrig tiden och sånt. Men hans humor är liksom... Han är helt fantastisk. Han kan ju vara så jävla rolig. Alltså
kan ju skratta i timmar efteråt. Alltså. Och det räddar många situationer också när man är trött eller om man är... Om vi varit ute och rest och det har varit jobbigt eller så kan han liksom komma bara med någonting som... Alltså han har räddat hela den dagen. Alltså. Ja, den låter för jämnt. Det är inte klok. Fast det är också en sån där text som har legat jättelänge. När jag var ung, 10, 12, 13, 14 år så var jag oerhört road av det här Pete Townshend. Han slog sönder sina gitarrer efter varje The Who-konsert och sånt. Det attraherade mig något otroligt. Så bara slog det mig för några år sedan att det är ingen som har skrivit en låt om det. Om den grejen, så jag tänkte att det skulle jag göra. Så det var jag gjort. Idag tycker jag att det är patetiskt att folk står och slår sina instrument. Det liksom har ingen kraft. Men när jag var 13 så tyckte jag det var ganska spännande. Har du aldrig slagit sönder din egen gitarr? Nej, det har jag faktiskt inte. Tror jag inte. I så fall har det varit ett misstag. Precisionsskott. Ja! Ett år ägnades åt att spela in och göra klar Roxettes 5:e skiva Crash Boom Bang. 2000 timmars studioarbete i Stockholm, London och på Capri. Här är familjen Gessles egna bilder. Det var en härlig tid, verkligen. Väldigt kreativ miljö. Är det så här, som om du egentligen skulle jobba när man bor vid studion och man... Jag har blivit alldeles för tjock att bo i Italien. Så det hade inte varit så bra. Men visst, det var spännande. Rent tekniskt sett så var studien väldigt bra. Men också att man kunde bo med bandet och alla musikanterna kunde bo tillsammans. Vi bodde ju det är ju rummen, alla restauranger, allting var ju inom det här området. Så efter inspelningarna så satt vi tillsammans och vi käkade frukost tillsammans och allt sånt där. Så det blev ju en riktig... Det blev verkligen teamwork, vilket var spännande. Så har vi aldrig jobbat förr. När vi jobbar i Stockholm så blir det ofta att man lägger av vid kanske 1-2 på natten. Så då åker var en hem till sitt givetvis. Sen så träffas man imorgon vid lunch och fortsätter jobba. Så detta var ju annorlunda. Så det kan ju det här, att vara så nära varandra kan ju också vara väldigt ansträngande egentligen. Jo, men vi jobbar ju med ett gäng som känner varandra ut och in. Vi har turnerat tillsammans, vi har upplevt framgången tillsammans. Alla har sina givna roller i det här laget på något sätt. Så det har inte varit några problem. Harleys and Indians handlar om egentligen inte speciellt mycket om motorcyklar så, utan det handlar egentligen om att dö och att komma till himlen och träffa sina vänner och sina favoritbågar då givetvis. Och sitta i baren med Elvis och dricka öl och vänta på att Marlon Brando ska coola av. Det är vad det handlar om. Det är väl inte så plåkigt. Drink with Elvis while Marlon's on his way. We're kicking and we're revving, we're dressing up in style. It's time to take a ride on that freeway in the sky. Riding high, ride us in the sky. Na, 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 na. Riding high. Det är flera som är väldigt typiska. Som jag alltid tänker på kaperna när jag hör det. Den ena är Harleys and Indians som gjordes då helt och hållet där. Och den andra är First Girl on the Moon som där jag sitter och spelar gitarr på terrassen.
när solen går ner och alla sösorna spelar och cykaderna och hundarna bråkar i bakgrunden och sånt. Det är rätt charmigt. Mycket vackert. Jag spelar förhållandevis mycket gitarr på den här plattan. Det har jag aldrig gjort för på våra plattor. Varför gör det? Hur kommer det sig? Jo, därför att mycket av de här låtarna har varit känns väldigt personliga. det är svårt att berätta eller liksom få någon annan att kunna spela det. För jag spelar ganska illa och jag vill att det skulle låta lite så här illa. Inte illa fast på ett charmigt sätt. Och så jag menar. De musikanter vi nästan alltid använder är ju extremt duktiga. Så ibland kan det bli lite för duktigt helt enkelt. She was the first girl on the moon. She didn't compromise when she took off that cold afternoon, heading for the northern skies. I told her I could come, that I could come along. Vackert. She was the first girl on the moon. I think I was her only friend. She wrote her Reagan and all. Nu har jag på lång tid för lite rörelseskärm. Luta lite mot Marie. Så, och så kolla uppåt så som ni gjorde. Upp båda två. Ja, vad det är. Det är en så jävla dålig bild. Ja, det var det. Himmelriket igen. Ja, jag älskar att laga mat. Tycker det är jättekul. Men det har blivit ett dilemma därför Micke är väldigt, väldigt duktig på att laga mat. Så det är nästan mest han som lagar mat. Så det har blivit så. Det är så som man lagar mat. Ja, Vem diskar då? Nej, det gör jag. Ja. Jag är en hemskt dålig kock. Är du? Ja, men min fru är mycket duktig. Så hon överraskar med både det ena och det andra. Så får jag duka och välja vin. Och den nöjer du med? Det räcker bra så får jag fixa disken sen. Men hörru, kan du laga någon mat? Ja, jag kan väl få till ett stekt ägg kanske. Typ, det är väl den nivån. Är du mycket hemma och lever sån här vanligt liv och lagar mat då? Ja, det blev ju så när Josefin föddes så blev det ju att man var hemma mycket, mycket mer av naturliga skäl. Så det var faktiskt väldigt skönt. För att eftersom vi har rest så mycket och flackat och i jobbet så var det väldigt skönt att bara vara hemma och laga mat hemma och ja, titta på tv. Bara göra de vardagligaste sysslor. Det är skönt. Nu plåtar de här också. Hej, hej. Samma. Är sånt där kul eller? Ja, det var George Harrison, Tom Petty och Jeff Lynne som gick förbi. Som hade lärt sig perfekt svenska. Exakt. Ja, bra. Du drar inte för att gå ut i... Nej, inte här i Stockholm. Men det är klart, det går ju... Man måste ju vara beredd på att folk kommer fram eller tittar på en och så är det ju. Bara, det får man ju ta. Så det har jag ju vant mig vid och man ignorerar det. Jag ser inte det så mycket längre. Man liksom lär sig leva med det. Det stör mig inte speciellt mycket. Folk är väldigt snälla och väldigt positiva och kommer fram. Och om de kommer fram överhuvudtaget så är det oftast i syfte att de vill gratulera till någonting eller tycka om senaste plattan eller varför har Marie klippt håret eller vad det nu är för någonting när de ställer frågor och sådär. Hi, I'm Jens. Hi, I'm Gabi. Hi, I'm Timo. And we are the German Rosette Fan Club. Jag är jättestolt över att vi har så mycket fans förstås. Och har kunnat behålla dem och har haft dem i så många år. Det finns ju folk som kan mer om mig än vad jag kan själv nästan. Mer om framförallt om den karriären och vad jag gjorde september 86 liksom. Jag har ingen aning. Men det är ju så. Det är ju oerhört smickrande och spännande förstås. Den tyska kurorten Baden-Baden. Här går livet sin gilla stilla gång. Men bakom den fridfulla fasaden pågår en febril verksamhet. Varenda dag och varenda helg. För här har en av många Roxette-fanklubbar sitt högkvarter. Ja, wenn wir das dann hier reinsetzen würden.
und machen da noch eine neue Bildunterschrift dazu. Ich glaube, das wird nicht schlecht kommen. Da muss ich jetzt aufpassen, dass richtige Bildunterschrift das findet ist. falsch wieder her. Telefon. Ja. Ja, das kann ich im Moment noch nicht sagen. Also im Moment sind sie gerade in London und nehmen dort ein Video auf für die neue Single. Ja. Nein, mehr gibt's im Moment nicht. Okay, tschüss. Irgend so ein Fan wollte etwas wissen. Hier sind die neuen Fotos. Und dann haben wir auch noch wir sollten die Fotos von Capri noch auswählen. Sagen wir nehmen dieses Foto und platzieren es hier. Da könnten wir hier noch eine Spalte mit Infos machen. Ja. Oder findet ihr, dass da ein besseres Bild irgendwo dabei ist? Das ist so schön. Das hier finde ich nicht schlecht, Ja, aber das sollte man Mainly I'm responsible for the magazine, collecting the material and getting all the stuff and typing it down and doing the layout. And I'm doing all the organizing for the fan club. I organize some meetings and booking the hotels and get the tickets for the shows. And I'm doing all the management of the fan club. I'm responsible for the mail, and I have to answer all the questions I get in about Marie and Per and the band and everything. What's the most common question? Most common question: what's the latest single at the moment and about new album? But you sometimes get scary things like what kind of underwear is Per or Marie wearing, and you don't know what to answer. Jag får jättemycket kärleksbrev dagligen faktiskt hem också. Och det är ju jätteskoj. Men jag vet, jag har ju fått kärleksbrev nästan dagligen i 15 år. Så det har blivit några stycken. Och jag menar, det betyder ju ingenting egentligen för mig. Jag menar, mer än att jag tycker att det är ju häftigt och det är kul. Och ofta så svarar jag breven också. Men ofta så kommer de ju också från tjejer då som är väldigt unga. Och de har mig som idol då. Och det är ju fint och bra så. Yeah, girls are totally crazy about Per and everything. They think, oh God, why did he marry Åsa and everything? And they are just crying and everything. And you sometimes get really scary things like committing suicide and everything. Ja, vad gör man då? Först försöker man ju på något sätt se om det känns äkta eller om det bara är ett spel för att få kontakt. Men man gör egentligen ingenting för att det jag vet inte, jag har i alla fall inte gjort något konkret åt det där. Sen är det härligaste, underbaraste med fansen är att de kan skriva brev och liksom berätta om hur mycket musiken har betytt för dem. Som jag fick ett brev häromdagen. En tjej, hon hade lärt alla våra låtar på saxofon. Hon hade börjat spela saxofon. Hon hade lärt av varenda låt. Och det var liksom, hon var så glad för det. För det var det som hade hållit henne liksom och klara av de här saxofonlektionerna. För hon hade fått använda vårt material. Eller men då, det känns ju jävligt kul. Att då har det hjälpt henne på något vis. Och hela våra plattor. Då. De är fantastiska. Och vi har ju så mycket fans över hela världen. Så det är otroligt. Alltså det är, ja. Men är det killar som trånar, alltså vill fria att gifta sig med dig? Ja, det har varit någon sådär som och väntar med gården och så. Nej, men det är inte så mycket. The most favorite thing of my collection is of course the jeans, which is from Per personally. I don't wear it, so I pulled it to the wall. And it's signed inside. I think it's not so good to see. I don't think so, no. You can see maybe Per Gessle. Have you met them? Yeah, I've met them. We had a meet and greet at one concert on the tour. It was really great, I think. What did you ask them? I asked nothing, to be honest. I just stand there and said, oh my God, how can you meet them? I just was scared and everything. I was standing there and staring, to be honest. Where do you get all the information? we get a lot from correspondence. We have correspondents all over the world, you can say, Nelly. We've got some in Sweden, in France, in Great Britain, in Norway, South America, United States. Men det blir jobbigt om de ska hålla på i en sommarhus och titta in genom fönsterna och sånt. Då blir man ju liksom, försvinn. Då kan man bli hyggligt irriterad. I think a fan won't find it.
just because of that picture, because it's not written anything like, you see, it is down there, this road, and it's just from outside. I mean, we even got pictures from people looking inside and taking pictures, everything, where we wouldn't print that, but just the picture outside, I think that's okay. Det har hänt att folk kommit in och väckt mig i hängmattan när jag legat och läst somnat över en Graham Greene-bok ute i trädgården i Halmstad. Och knackat på axeln och säger, kan jag få en autograf? Det har ju hänt, va? Vad gör du då? Jag skriver en autograf. Vad ska jag göra? Och det är ju ganska rart i och för sig. Also ich würde gern Marie sein, weil sie mit Per öfters zusammen ist und so, weil sie halt auch berühmt ist und so. Da waren wir mal also im Stoffgeschäft, dann habe ich den Stoff gesehen, dann habe ich zu meiner Mutter gesagt, ja, das ist das gleiche wie Marie und so, und dann hat sie halt vorgeschlagen, ob wir das vielleicht machen lassen können, so, und ob ich das zum Geburtstag dann will, und dann haben wir es halt machen lassen. Und dann haben wir zufällig eine Perücke entdeckt, die war am Anfang langhaarig, und dann haben wir sie aber kurz schneiden lassen. Jetzt, was gibt's denn da? Also Halmstad heißt auf Deutsch Strohstadt. Ja, also im Moment habe ich in meiner Sammlung 1009 Sachen. Das sind ungefähr 100 Poster, 20 CDs, an die 60 Berichte und dann noch jede Menge so kleine Schnipsel und Bilder. Ja, hab's erst vor kurzem zusammengezählt. Jag läste en intervju med John Lennon som sa en gång i tiden att om han inte hade blivit miljonär på sin musik så hade han nog blivit bankrånare. För pengarna han ville ha, ja. Och riktigt så långt har jag nog aldrig tänkt. Men det är klart att pengarna är enormt roliga att ha tillgång till. Visst. Det är ju bekvämt, klart. Det är ju underbart att kunna... Om jag vill ha ett speciellt tyg till exempel till den gardinen eller sådär, så köper jag det tyg. Jag tänker inte så mycket på vad det kostar kanske det just då. Men å andra sidan så blir jag ju inte lyckligare av mycket pengar. Det blir bekvämare liv att leva. Det blir det ju. Men du kan ju inte rädda liv, eller du kan ju inte... Om min familj blir sjuk eller om Josefin blir sjuk så hjälper inte de pengarna någonting. Den trippen är ju fantastisk med det här med ligga högst på listorna och sälja mycket skivor och sälja mycket biljetter. Och hela den här popstjärnetrippen är ju enormt trevlig. Men det är samtidigt så är det ju, när du väl har gjort den så är det ju ganska tomt någonstans. Jag tycker det är väldigt kul att gå ut och handla kläder, men det har jag alltid varit väldigt intresserad av. Jag älskar att handla kläder. Fråga min revisor. Ja, nej men det Här har ju väldigt sån kontroll på sin ekonomi och vet varken röre som kommer in och så. Är du sån också? Nej, inte precis. Jag är inte speciellt intresserad heller, tyvärr. Jag borde vara mycket mer, borde verkligen vara intresserad. Jämfört med Marie så är jag enormt extremt ekonomiskt medveten. För det är ju inte hon alls. Men jag upplever inte mig själv som att vara det speciellt heller. Men det är jag ju inte heller om du jämför med de som verkligen är det. Och i och för sig är jag ju nyfiken. Jag prenumererar på Dagens Industri. Jag försöker titta vad de säljer för bilar längst bak. Ungefär vad jag läser. Har du börjat så här, samla konst? Eller har du, ja, vi har börjat lite grann så här på kul. Leta lite grann. Men det är ingenting som jag känner inte att det måste vara någon... speciell fin konstnär som den tavlan är värd, ser så mycket. Så tänker inte jag alls. Utan konst för mig, det kan vara en liten, som jag hittade häromdagen på en liten loppmarknad, en liten tavla med flugor på som var väldigt söta som jag vill ge till Josefin. Det var en flygfamilj. Så, ja, men så att om man tycker om en bild eller känner att här är kanon. Sen om det kostar 100 000 eller om det kostar
50 kronor. Det spelar egentligen inte så stor roll. Jag har alltid varit intresserad av vin och sånt, så jag samlar på viner. Och jag har en ganska trevlig liten vinsamling. Men annars så är det väl inte speciellt. Jag är ingen samlare på det sättet. Men det är klart att om jag skulle komma med en inbunden årgång av bildjournalerna från 1966 så skulle jag kunna tänka mig att köpa upp den. Jaha, här var det härligt att se. Ja, vad härligt. Här var det guld, må jag säga. Vad är det då? Detta är ett sauternvin, ett sött vin, dessertvin. Från 59, Chateau du Chem. Som jag säkert tror nog att ni tar. Va? Vad kan det kosta? 12. Vad säger 12 000? Det gäller det att se till att någon annan betalar. Så här ska en vinkälla se ut med lite sådana bås och sånt som man kan gå omkring och snacka med dem lite. Det är viktigt. Vin är så mycket romantik. Man måste gå och prata med flaskorna och vända på dem lite. Sånt. Gör du det? Jag inte vänder så mycket, men jag pratar mycket med dem. Vad säger du då? Jag frågar hur de har det och så. Har de det bra? Om de har det bra i sin lilla kyla och så. Fuktigheten är bra och så. Då svarar de allihopa ja. De trivs i din källa? De trivs, ja. De får mycket kärlek. Ja, handlingen är ju... Ja, det är en mellanting mellan gubbsjuka och snusk, vanligt snusk. Är det en dröm då att få ligga och snuska dig i baksätet på en bil? Nej, det är det faktiskt inte. Ja, det vore i och för sig rätt roligt. Men det är inget jag inte tänkt. Jag vill ha en text som det var rörelse i. Och det passade så bra med det här hon åker genom natten för att åka tillbaka till sin kille då. Det var en kul visuell idé. I would like to know from Per why he doesn't write songs a bit more in his songs about real serious problems on the world. Jag har aldrig gjort bestämt mig för att inte skriva om det. Det är bara det att jag har inte... Ibland känner jag att de som gör det är alldeles för många som gör det, tycker jag, för att de flesta gör det väldigt dåligt. Och ska man skriva om sociala saker så måste man göra det på ett väldigt bra sätt. Det känns inte som att jag kan det. Jag tycker inte att jag har talang till det. Är det någon fråga så som du tycker är, eller som du tänker mycket på, som du engagerar dig i och sådär? Nej, det är väl... Amnesty skulle jag vilja engagera mycket mer tid. De skulle jag verkligen vilja jobba för mer. Men det är ju svårt att få det att funka. Men förhoppningsvis i framtiden kan man jobba mer. Vi gör privata små saker, både Maria och jag, alltså till saker och ting som vi tror på och vi tycker är viktiga. Men vi går väldigt, väldigt sällan ut och säger det. Det är första gången nu på vårt skivomslag att vi skriver att vi stöder Amnesty International. Men nej, det är ju hela kriget i Jugoslavien som gör mig fullständigt fruktansvärt. Jag tänker på det varje dag. Jag tycker jag vet liksom inte riktigt hur man ska dela med det rent psykiskt. Alltså jag tycker känns så jävla... Man gör inte ett skit. Jag vet, och vad ska man göra? Liksom? Det är också sådär när kända människor ska stödja någonting så blir det alltid en medial gimmick nästan utav det. Det är rätt skönt att bara stödja en grej för den goda sakens skull utan att hela Sverige vet om det. Eller världen i vårt fall. So I think we'll start rehearsing just before lunch. Yeah. And then when we come back from lunch we'll start. Yeah, okay. Det är något som jag tycker nästan bäst om att göra i hela arbetet. Just videoinspelningar, det är jäkligt roligt.
Vad är det som ser ut med den? För att för det får man agera och det tycker jag är väldigt intressant. Jag är så intresserad av skådespeleriet. Videon är ju den delen av arbetet tycker jag där man har minst kontroll. Och det irriterar mig otroligt, ska jag faktiskt. Ja, tack. Men det är ju som det är. Man är helt utlämnad där till en regissör eller en fotograf. They're very good, very professional. In what way? In that when the camera's on, Marie just comes alive. I mean, she can be cold and depressed and in a horrible place like we were the other day. But when we start the camera moving, she's fantastic. She's just professional, very professional. Det tycker jag är väldigt kul. Det skulle vara jävligt kul att prova någon gång. Men det... Skulle du tacka ja till en film då? Ja, jag vet inte. Jo, innerst inne skulle jag nog göra det. Men jag vet inte om jag skulle göra det. Alltså, för att förstå mig att jag skulle gärna vilja det. Men det är ju inte något, man går ju inte bara och ställer sig och spelar in. Så kan man ju inte egentligen funka, tycker jag. Men det kanske man kan. Det är många som har gjort det. Men det är väldigt svårt att göra någonting bra. Per is here good actor as well. Din roll är ju oftast att stå och spela gitarr. Är det tråkigt, tycker jag? Skulle jag göra mer? När det beror på. Jag är ingen skådis. Jag har ingen teaterambition. Och jag tror inte ens att jag har en teaterapa i mig. På samma sätt som Marie har. Men det är klart att det är ju alltid kul att göra olika saker. Och nu försöker vi ju undvika. Om inte det är absolut nödvändigt för videon så försöker vi undvika att jag står och vevar power chords i ett hörn. Att göra video består ju väldigt lite av att agera. Det består ju allra mest av att vänta på att man ska agera. Den lilla effektiva tiden av arbete är ju minimal jämfört med all väntan. Probably wants jam on it or something. Get off the dress, Mrs. Come on. Sit here. Jag har varit här sedan klockan 8 i morse. Nu är väl klockan 11:15. Så hela förmiddagen har jag hållit på med sminket. Vilket är viktigt när man kommer upp i min ålder. Nej, men det här är en video som det ska vara väldigt mjukt och väldigt naturlig make. Hon har till exempel fixat till min näsa, för den är väl lite bucklig, min näsa, eftersom jag slagit i den en gång när jag var liten. Så den har hon fixat till och gjort lite rakare då. Så att den lurar ögat då. Så att i bild ser det mycket rakare ut. Sådana små skönhetstricks som är rätt så bra att få ibland. Nu är jag 35 liksom, och nu är det... Och sen är jag 37 och sen är jag 39, sen så är det 42 och så vidare rullade på. Jag är rädd att inte hinna med. För att man är så extremt fokuserad kring sitt jobb. Så det gör att man får lite dåligt samvete över andra saker. Inte hinna med sina föräldrar eller sin familj eller sina vänner. Eller... Det jobbet vi har är ju väldigt förknippat med ungdom och rock och musik. Men samtidigt här, jag tittar på Phil Collins liksom. Det är mäns privilegium. Ja, det är okej. Ska jag då ta Tina Turner då? Ja, okay. Ja, det är efterföljande. Ja, nej men det tror jag är så länge du kan sjunga. Det blir pinsamt om du tappar din röst och du försöker sjunga ändå och det blir liksom lite halvdant sådär. Då blir det ju bättre att lägga ner, tycker jag. Men så länge du kan skapa och sjunga bra och göra, sen som du har liksom massa rynkor, så det kan ju bara vara väldigt charmigt. Det tycker jag, det visar att du har levt. Så det kan ju vara väldigt sexigt egentligen. Jag tycker det skulle vara underbart att vara 58 och stå på scen och sjunga Joyride eller vad som helst. Det är ju kul. Jag tror inte det spelar någon roll. I said to Helen that it wasn't so good if my hair was spiky. No, I think it's fine. I said it's... You want it like this? No. I think it's fine. Yeah, the more you rough it up, in fact, if it changes direction, the better. Yeah? Yeah, okay. nice. Look like you've been up all night.
Ja. Är du fåfäng sådär? Vad menar du då? Ska jag liksom framför spegeln och... Ja. Ja, jag skulle alltid vilja bli av med 5, 6, 7, 8 kilo. Både här och där. Till exempel, det har jag alltid tyckt. Och, jag har ett sånt där löpband hemma i mitt hobbyrum som jag kan springa på. Och ha en liten klipp i örat så man kan kolla vad man har för kondition. Och det är alltid dåliga nyheter. Kan du leva det livet som du vill precis? Ja, det gör jag nog. Det tror jag nog. Det är ibland jag kan känna att man jobbar. Jag älskar ju att jobba. Alla som känner mig vet ju det. Men ibland så känner jag att man jobbar för mycket. Det blir för intensivt ibland. Man känner som att man låter sig aldrig ta ledigt och liksom göra någonting annat. Koppla av helt och hållet musiken eller Roxette. Så det är väl egentligen det enda jag saknar lite. Förmågan att koppla av det, va. Men du skulle alltså vilja att du kunde bara lägga en latare på en strand och känna dig helt cool med det? Jag vill åka ut i skärgården eller göra någonting. Åka till ett sommarhus och bara göra ingenting. Spela krocket. Men det kan jag ju, men jag tröttnar ju på nolltid. Då vill man ju in snabbt och kolla vad som hände i Argentina med senaste singeln och sånt. Finns det någonting nu som du önskar dig men som du inte kan få? Oj. Ja, det finns det faktiskt. Men det är väl nog att min mor skulle bli frisk. Det är nog... Men det har jag sagt många gånger. Men så kan det ju inte bli. Hon kommer ju aldrig bli helt frisk. Hon har Parkinsons. Ja, hon har Parkinsons sjukdom. Men det är också något man får leva med. Va? Och man lär sig leva med det också. Men det är sådana där man önskar. Vad häftigt det hade varit om hon kunde varit riktigt så pigg och varit med mer. Så hon är i och för sig, hon klarar det väldigt, väldigt bra. Hon är en väldigt strong lady, får jag säga. Men det är väl sånt man kan tänka på ibland att man önskat. Eller att min pappa hade levt och fått uppleva det här. Det hade ju varit för häftigt. Han fick aldrig liksom se det här. Det här var så kul att komma hem och berätta om de här turnéerna. Och eftersom han då var musiker och så var så intresserad av musik och tyckte det var så jäkla kul när vi höll på. Det hade varit så häftigt. Man skulle vilja berätta om det.